Jesper Samuelsson, 2-1 förlust hemma mot Leksand. Hur var matchen? De gör mål på två tillfälligheter. Det första lite turligt runt mellan benskydden på axel och det andra är boxplay på ryggen och in i mål. Så där får vi momentum i matchen där och så försöker vi jobba oss in i sista perioden. Jag får ut in på ett utav, men jag tycker vi är alldeles för tafatta i anfallszon och i de avslutande lägena där vi ska försöka göra mål. Liksom. När man sitter på läktaren och ser, då känns det lite som att det studsar inte riktigt rätt hela tiden. Är det samma känsla på isen eller vad beror det på att det är en liten svacka kanske? Nej, men det är väl så det har varit den senaste tiden och jag menar, det är ingenting som vi har fått ner på så, utan tur förtjänar man ju liksom. Och jobbar man hårt så får man ju studsarna med, så det är lite där det handlar om. Liksom. Jobba rätt i banan och åker man rätt och håller sig på rätt positioner så får man pucken med sig. Liksom. Och det är lite där. Nu kanske vi är lite överkonstruktiva och försöker på oss lite för svåra grejer. Och istället för att gå rakare på mål så försöker vi hålla i och vända upp istället och hitta ett bättre läge. Liksom. Och då kommer man otajmat mot varandra liksom. Och då studsar inte riktigt med. Så det är sådana saker det hänger på. Liksom. Dagens glädjeämne ändå, publiken 4200 lite drygt på läktaren. Kändes det när man spelade där nere? Nej, jättekul. Bra inramning. Det var likadant mot AIK hemma senast, var mycket folk och härligt tryck. Det är synd att de inte får någon fest att vara på liksom. Så att, det är synd. Nya tag borta mot Björklöven i Umeå på torsdag. Stort lycka till, Jesper. Tack så mycket. Tack.